away. Oj. Vem? Va? Mel. Ja, men det gör han ju fortfarande. Ah, ja, han älskar ju det. Det är det jag säger. Nej, jag har ju lagt om att byta ord, men inte man kommer. Jag vet inte var jag fick alla klass nu. Aha. Vad fan kom han upp ifrån? Jävla skit. Och Claymore. Nej, alltså jag vet inte vad som har hänt här. Riktigt. Han fuskar! Vem? Ja, du hör det, vet du. Fuck, I'm in the bushes right now. Wow. Fan, vilka jävla kuk huvud, alltså. Vet du. Fett fucking cocks. Jag vet inte om jag vill vara med mer! Ni är för sist! Fan, ett skott bara! Jag skit på kukhuvudet. Kukhuvudet själv. Fan vad tacksam man laddar om en LMG utan slajtan. Pain of peace. Nej! Men så jävla fucking se, jag hatar när folk bara skjuter. Jag vill bara peppra skiten med dem igen. Snipar de med guttar, går det bra för dig sen? Mm. Gött. Säg det same. Fan vad arg jag blir, alltså jag hatar den. Jag håller bara på att dumma mig för... Jag tänkte att du skulle få alla kids. Nej, jag gör det här för din skull. Nej, men jag känner inte för den där banan igen. Trappan! Fuck you, sniper dog. Väl så jävla drygt. Den jävla större hita, gör. Har du dor eller? Kukhuvud. Men vad fan? Han hackar. Fan han hackar då. Jävla tur. Sniper pi-hora. Flash honom. Han bara, åh men jag kör med det här vapnet så jag vinner ändå. Oh,
Men så jävla trött jag blir. Nej! Han gjorde powerfish, inte hur det går med. Wow, jösses. Ja, vilken supermatch alltså. Kolla hur många, ja, jag säger det, fan, supermatch alltså. Jag är inte ens sköld. De hade.